oroväckande tecken på att mat kan komma att bli en bristvara, även i västliga länder, håller på att tona upp sig. Fenomenet är dock ingenting som gammelmedia har rapporterat om, och fenomenet har rapporterats mycket sparsamt i fria medier. Efter att den demokratiska borgmästaren Bill de Blasio i New York City krävt att alla personer som ska vistas på inomhusområden ska vara vaccinerade, så har protester arrangerats. Den 16 december ingrep polis och arresterade personer som ville köpa mat i en restaurang efter att de inte kunde bevisa att de var vaccinerade. Även personer som velat köpa mat på marknader har nekats inträde till torghandeln. Men det är inte bara tillgången till mat på konsumentnivå som har påverkats av restriktioner. Även logistikkedjor och viktiga funktioner på producentnivå relaterat till matförsörjning har utsatts för påtryckningar och störningar. I västra Australien kommer ovaccinerade bönder att från och med den 31 december 2021 förbjudas att sälja sitt vete till bolaget CBH, som hanterar 90% av vetet producerat i västra Australien. För varje tillfälle där en ovaccinerad bonde säljer vete utan att kunna bevisa injektion, så kommer bötesbelopp på 100 000 australiensiska dollar, motsvarande drygt 613 000 kronor, att utdelas. Vete är en vara som Kina bunkrat under flera års tid, och från den asiatiska tidningen Nikkei Asia rapporteras att landet köpt upp över hälften av allt vete som produceras i världen, vilket enligt tidningen lett till kraftiga prisstegringar och till svält i flera länder. Tillgången till vete har ytterligare försämrats efter ett antal olyckor på järnvägar i närheten av Vancouvers hamn, varifrån Kanada, som är en av världens största exportörer av vete, exporterar livsmedlet. Än så länge har industrialiserade länder klarat sig utan svält, men små tecken finns på att brist på mat har börjat infinna sig även i rika länder. Japan har fått brist på potatis, vilket lett till att man börjat ransonera varan och att snabbmatskedjan McDonald's endast säljer små behållare pommes frites. I USA har president Joe Biden vidtagit kraftiga åtgärder för att få så stor del av befolkningen som möjligt att ta sprutorna. Och för att skydda landet mot omikronvarianten har man tvingat personer som normalt inte arbetar med riskgrupper att ta sprutan. Från och med januari 2022 kommer inte lastbilschaufförer som trafikerar den amerikansk-kanadensiska gränsen att släppas förbi om de inte har tagit emot sprutorna. Något som fått 14 republikanska amerikanska senatorer att be om ett undantag, då oviljan att ta injektionerna är stor hos lastbilschaufförerna. Den obligatoriska vaccinationen räds både kanadensiska intresseorganisationer för lastbilschaufförer och amerikanska lagstiftare kommer att leda till störningar i de redan pressade logistikkedjorna av bland annat mat, då uppemot 20% av chaufförerna uppskattas komma att lämna arbetet om inget undantag införs. I det importberoende Botswana har regeringen den 3 december 2021 meddelat att man långsiktigt planerar att förbjuda import av vissa matvaror, och orsaken som anges är att man vill förbättra The Reset Agenda. I Sri Lanka varnade professorn Udit K. Jayasinghe från institutionen för jordbruksföretagsledning för en kommande matkris, där man kommer att behöva låna mat från vänligt sinnande länder för att kunna mata kvinnor och sjuka, medan andra kommer att behöva lida av matbristen. Några timmar efter uttalandet avskedades han från sin post av presidenten. Utan närmare förklaring rapporterar Sri Lankas tidning Daily FT. Hemma i Sverige varnade för 1,5 år sedan ekobonden Lisbeth Andersson för att Sveriges importberoende av växtförädlingsmedel hotar livsmedelsproduktionen. Hon menade att Sveriges reella självförsörjningsgrad var lägre än det påstådda 50% till följd av vårt stora importberoende av insatsmedel, växtskydd och foder för att kunna producera livsmedel. Även gödsel som krävs för att kunna upprätthålla produktionen av livsmedel har blivit en global bristvara sedan Kina, som är världens största exportör, den 31 juli 2021 beslöt att stoppa sin export för att inte stå utan mat i sitt eget land.
Sveriges just-in-time-tänk vad gäller livsmedelslogistik utgör enligt experter en säkerhetsrisk för det svenska folket, och matvarubutikernas hyllor tros vid logistiska störningar kunna gapa tomma inom loppet av en vecka.